Pitbulls var det där. Ska vi inte ha den nu? Snoop Doggy Dogg ska det handla om. Han slog... Första gången jag kom till Tambourine Studios, det var någon gång 91-92, var det ganska muggigt. Själva inspelningsprylarna stod längst in i ett stort rum. Och i två angränsande bås bodde Per och Patrik från Eggstone. Det fanns ett kök som luktade konstigt. Och där lagade de nyblivna studieägarna nudelsoppa när de hade råd. De hade lite skralt, men vadå? De hade gjort det där som alla band drömmer om. Köpt sig en alldeles egen studio. Vi hade jäkligt svårt och vi var alltid missnöjda med de försöken vi gjorde med inspelningar. Och tyckte att det var svårt att jobba med andra. Och vi fick inte det resultatet vi ville. Och vi var extremt långsamma och det liksom funkar inte. Då föddes den idén. Man kanske skulle köpa en studio och spela in en skiva själv. Och då hade vi räknat på det och kom fram till att det skulle kosta ungefär lika mycket med den långsamma takten som vi har att spela in. Så det hade varit lika bra att köpa en studio. Varför går det så där sakta för Eggstone i studio? För att vi håller på och pillar och diskuterar hela tiden. Egentligen var drömmen att vi skulle liksom få igång en jävligt fräck studio där vi kunde hålla till liksom själv. Och så hade man lite drömmar om att det skulle bli liksom någon slags kärnpunkt så där med att det var många man kände och kompisar så som jobbade runt omkring och hade tillgång till någon slags pool av musiker och sådär som kunde komma hit. Och så kanske sådär, om man jämför med den drömmen liksom, att ta emot Oscar nivån så var väl kanske drömmen att det skulle liksom bli någon slags Abbey Road. Man drömde liksom att det skulle bli någon sånt superklassisk studio där gjordes mästerverk. Ja, när Eggstone skulle bygga studio så visste de alltså vad de ville. Men de visste inte riktigt hur. Det var först när de träffade producenten Tore Johansson som det började ta fart på allvar. Tore har haft en jättestor roll. Han var ju den från början som kanske drog in mest att köpa studio. För han har ju haft studio innan och hållit på med inspelningar. Så vi var ju fullständiga noviser. Och sen så är det väl han som har gjort de flesta produktionerna här också. Till exempel... Han har gjort Cardigans och Cardigans igen. När Eggstones första platta kom tyckte Cardigans att den var så schysst att de skickade ner sin demo till dem. Tycke uppstod och sen dess har Cardigans spelat in sina plattor i Tambourine med Tore som producent. Och storyn om Cardigans framgångar världen över behöver jag väl inte dra i detalj. Men just nu är de på USA-turné och Love Fool är den mest spelade singeln på radion där borta. Och i Japan har de redan varit megastora i ett par, tre år. Något som fått de mest osannolika effekter. Det kommer. Japaner. När man minst anar det. Det är lite så här periodiskt. Nu har det inte varit på länge, men i sommar så är det säkert 5 månader i sträck. Var det japaner hela tiden. Varje dag. En kille som kommer hit ringer från... japanska restauranger liksom, helt vilsen, vill komma hit. Kommer hit och har 2 dagars semester och tillbringar dem. 2 dagars semester på hela året liksom, tillbringar dem i Tambourine Studios genom att bara sitta så här, titta. Och få autografer. Man blir
Man blir nästan tårögd. Mm. Det har blivit nästan som ett skämt i tidningar, eller hur? Ja, absolut. Det, alltså, ja. Det där tycker jag är... Det har gått lite för långt, tycker jag. För det finns, det är liksom, det är någon slags konstig rasism, tycker jag. Allvarligt talat. Att man drar alltid till med japaner som ett jävla skämt, liksom. Trots att man vet ingenting om dem. Så jag vill bara tillägga till alla de då som någonsin tänker skriva någonting arrogant genom japansk smak, att de har faktiskt inte smurfhits etta på sin lista. Men det är ju vi som är så jävla fräcka och hippa och coola. Vi har det. Så var det så att vi hade fått fart på studion och fått den att börja fungera. Långt innan det såg ut så här, när det fortfarande var sovrum här där vi står nu och där studion bara var där inne i det andra rummet. Så var vi och sov och hund uppe i Stockholm. Och de hade inget skivkontrakt och så, och vi tänkte, det här är det bästa vi har sett. Och de måste spela in. Så hade vi en studio, så erbjöd vi dem att komma ner och spela in här, och sen började vi jobba tillsammans. Så ni har nästan från början haft lite sådär skivbolagsfunktion på det sättet att ni har fått demos och valt vilka som får komma hit? Ja, studion har funkat så att vi har, det som vi har tyckt har varit bra har fått komma hit och spela in. Men sen så har vi, därför att tanken till vårt skivbolag har funnits ganska länge, men vi har aldrig känt att vi har kunnat göra någonting bra för banden direkt förrän nu då. Ni har alltså inte nöjt er med att ha en studio, utan ni har... Nej, vi har också ett skivbolag. Nej, vi har en viss förkärlek för att göra allting själv. Mm. Det känns som det blir alltid bättre. Mm. Man eliminerar i alla fall något som man kan bli besviken på andra. Mm. Blir man besviken så är man liksom själv ansvarig. Så. Vad är ambitionen med Vibber för Records? Det är egentligen bara ge ut det som vi tycker är bra. Och bli miljonär. Och köpa hus i Miami. She was a Finns det ett tamburin-sound? Eller är det en myt? Mm, jag tror att det är en myt egentligen. Det skulle gå att göra tamburin-soundet någon annanstans också. Det bästa tycker vi när det kommer hit band är egentligen att man bara låser in dem här, så får de jobba och trycka på allting själv för att lära sig vad det är för grejer. Det är då resultatet blir bäst, och det är oftast då som banden liksom blir... känner sig delaktiga. Det är de som har fått ta alla besluten och fått göra allting, och då kommer liksom mycket mer av bandens egna attityd egentligen fram. Då handlar det rätt mycket om att få självförtroende för det man gör. Liksom. Det kan vara bara det att man ibland kan man liksom ändra en mix så mycket precis innan man ska bli liksom. Så det gör ju ingen skillnad, men man känner ändå liksom att man har gjort det där sista lilla. Sen så tror jag mycket av att det har blivit ett sound, och att man kallar det för ett sound. Det tror jag att det är mest Tore och jag som har jobbat liksom i studion. Men nästan allt som har spelat in här är det vi som har jobbat med. Och då finns det liksom, vi har i och för sig väldigt olika idéer, men det blir ändå någon slags enhet i det.
Jag tror inte att det finns någon begränsning i grejerna och i lokalerna som gör att det kommer att låta på ett speciellt sätt, utan jag tror att nu när det börjar vara fler och fler producenter som kommer hit och jobbar här, så tror jag att de kan plocka ut mycket mer än vad vi har kunnat plocka ut ur det. Mm. Så att det handlar väldigt mycket om vad det är för person bakom som jobbar också. Om man vill göra det enkelt för sig kan man ju förklara tambourine-soundet med att studion bygger på gammal analog teknik. Men det beror också på att man här kommer ihåg det som Beatles upptäckte en gång i tiden. Att en studio är ett musikinstrument i sig. För det vet ju alla. Om man ska kunna spela något fint måste ju instrumentet kännas bra också. Men alltså, det är ju rätt vanligt att man ser liksom... Men nu måste vi sluta. För nu ska vi titta på Eggstone Live. Som börjar alldeles just nu. Kom så går vi. Vi går, Patrik. Eller var det du som skulle säga? Sunshine.
Synd och tråkigt med tv, det är ju att man inte kan få plats med allting. För ibland när man ute och gör intervjuer och sen så kommer det fram jätteintressanta och roliga kommentarer.